button checks, det ligger pengar på bordet. Chip mot capital. Båda har lagt varsin 2 kronor, så det är hype. Cammy mot Blanka. Det är chip till vänster och Victor till höger. Och capital. Capis bror. Eller capis bror. Face recognition på Cammy. Blanka för ful. I'm a random, I heard her. Vad gör han? Stockholm badass! Chip, inte badass. Chip, Stockholm stolthet. Ryan med Hurtur, vad hon chip för det? Ryan? Ja, Ryan. Ja, jag såg honom. Det är bara jag såg det. Du såg ju hela tiden. Chip vann ju typ en runda. Four of them. No, Blanca, not the head bite. Yoink. Han mashar så mycket så det blir kombo. Oh, han har kombo, såg du det? Har han tränat? Ja, det är så. Ja, Chip, du har 1 krona där nu, ser det ut som. Ja, det är bara att ta 1 krona till. Det är en jävla fort. Det är 2 kronor till matchen. Ja. Vilket finns pengar? Det är tajt, det är mycket. Jag vill inte köpa choklad. Det är ett titel om man som är Kefis brorsa. Jag tror att han vill att sin riktiga brorsa vinner det här, alltså. Fast hon går hem med chili. Oh yeah, baby! Kefi låter lite besviken. Hur kan han vara besviken? Chip koncentrerar sig mer på vad som sägs runt omkring än själva spelet. Oh, kör Jöken! Där åkte 1 krona bort. Nej, för punch och för på måndag gör han ingenting. Shit, hopp till inget med svaret. Nej. Han failar ultra. Lyssna, jag failar ett annat ord. Du har kanske setups. Tre frames heavy kicken. Är det 3 frames? Det är 3 frames. Far heavy kick är 3. Ultra! Oh! 50 öre tillbaka! Jag vann! Hugg den 1 krona på mitt. Nej, jag vann inte! En matchpoäng för Chip. Ja. Joink! Säger Blanka när hon var bakåt. Oh! Get down, Sonny! The air is mine, so can we? Oh, punish is not so hard. Oh! Working on a perfect here. No. Okay, hitbox. Ni förlorade just 2 kronor. Oh shit. De har 2 kronor var. Vad kommer hända spännande? Ni är vill förlora det här. Han gillar inte mitt. Nej.
Fast på samma gång vill han bli Keffis brorsa. Så han kan mysa med Keffi. Det här är ett sånt läge där man inte bryr sig om prispengarna. Alltså. Ja. Man vill ha titeln. Precis. Keffi sitter och håller tummen att brorsan inte fuckar upp där. Och shitboxen. Åh, oh, shit! Funkar inte. Bästa punishen i Stockholms historia. Efter Keffis punish på Ryans Metsu-shoryuken. Oh, mind games. Oh, och EX. 50 öre till. En spänn till, menar jag. Det är alltså matchpoäng nu. Ja, han har 3 kronor. För shit. 3 kronor. Spara vad det var. Spalalala. Dive kicks. Nice. Bjusa mera. Nice. Bra. Blir han 50 år? Ja, det blir han. 2,50 var. Shit, det har varit hype i det sista rundan. Nu kan det vara 2,50 var. Jag vet inte, 3,50 var. Jag bjusar de där dive kicksen. Sådär, jag shippar escapes när jag inte behöver det. Nej, det är tens battle. Abuse that shit. Like there's no tomorrow, baby. Oh, yeah. More abuse. Not enough abuse. Oh, grävskopan. Let's see some of that. Mm, I love that. I love that. Oh. Yeah. Damn it. Just keep abusing, baby. Mm. So sexy. Oh, oh, wow, that's cool. Look at that abuse. Look at that abuse. Keffi är glad, Keffis brorsa är glad. Han får vara kvar som Keffis brorsa. Jag tror Chip också är glad.